Veckans sparpodd gästas av Ulrika Bjerke från Arctic Aurora. Hon förvaltar både en life science och en biotech-stock. och Vi pratar just life science-aktier. Vad är hela det klustret? Vad är skillnaden på medtech, biotech? Vad är de olika fasstegen och inte minst, hur hittar man de här nästa kassako? Då säger jag hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka då ska vi djupdyka ner i life science-industrin. Jag sitter här med Ulrika Bjerke. Välkommen hit. Tack. Du har lång erfarenhet från att förvalta och analysera bolag inom life science, biotech, pharma... Allt det där tänker jag att vi ska försöka reda ut. Jag tror att det är lite okänt vatten för många lyssnare. Man är ganska vanlig, liksom bekanta med de här svenska, typiska industribolagen. Så att Jag ser väldigt mycket fram emot att liksom prata mer om, om life science-industrin. Det känns som att Du kan den ganska väl, eller hur? Ja, det borde jag ja. kunna. Jag började 1989 som analytiker, astroanalytiker. Ja. Så var jag det i tio år, och sen 99 har jag jobbat på förvaltarsidan. Och under den tiden var jag 15 år på Tredje AP-fonden ansvarig för life science-investeringar, i ett mandat jag hade. Och sen 2016 så är jag förvaltare. och... CIO, då, av våra fonder som vi startar tillsammans med Arctic Asset Management i Norge. Just det. Och det de fonderna är ju då Arctic Life Science och sen har ni Arctic Biotech Select. Ja. Och, och allt det där, jag tänker att vi ska försöka reda ut det. Det är också bara spännande att höra din historia hela vägen tillbaka till 89. Det måste ju ha förändrats jättemycket under de här åren. Ja, helt otroligt. Till att ja. börja med så började vi ju med att få en Macintosh Plus. Ja. Eh, och vi hade ju liksom inga mobiler, så det var ju, om man tänker så, så har ja. det ju hänt enormt mycket. Och det är ganska intressant eh, när du nu ställer frågan, för egentligen har det hänt samma sak inom biotechbranschen och inom medicinsk kunskap. Så det vi ser hända med vår mobiltelefon, eller liksom allt vi kan göra med den, lika mycket teknisk utveckling har skett inom medicinen. Eh, så det är ju en spännande jämförelse att tänka över. Men eh, absolut har det hänt jättemycket. Jag tycker att eh, som investerare framför allt... Så, eh, idag är det ju en helt global sektor vi jobbar i. Branschen är helt global och den är eh, instant. så att jag menar Alla nyheter kommer eh, över hela globen samtidigt. och Det är också en, en, lite, grann lite jobbigt då som förvaltare, för vi har ju bolag som konkurrerar med bolag i helt andra geografier. Och, och det gör det är mycket att hålla reda på. Ja. Men, den är global, säger du. Men det känns som att mycket händer i USA, Boston... Mm. Är det ledare, eller är det verkligen så där, Sveriges egen scen? Det finns ganska mycket ganska innovation här. Eh, nej men Boston är ja. absolut ledare. Eh, och eh, Det är ett fantastiskt ekosystem ja. i Boston. Eh, och det har att göra med att du har, du har akademin, du har MIT, du har Harvard Medical och så vidare. Sen har du en stark venture capital, riskkapitalfinansiering. Sen har du massor med entreprenörer som har den där viljan liksom att skapa bolag utifrån de här innovationerna. Så att, så, så Boston är ju en... Det, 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 liksom, det kokar ju där av ja. nya innovationer. Och framförallt jag menar, Ta som exempel det bolaget som ligger bakom Moderna som kom med covid-vaccinet covidvaccinet mm. när vi behövde det 2020. Det är ju ett Boston-baserat VC-bolag som bara fokuserar på Superinnovativa medicinska ja. projekt. Men, men ligger bakom Moderna? Det är inte Moderna du pratar om? utan det är ett bolag som är Alltså, VC-bolaget. VC-bolaget. Ah, okay, okay. ja, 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 mm. Och Det som var det intressanta med Moderna var ju de här RMNA... mRNA. mRNA, Exakt. Och Det är väl en ganska ordentlig innovation? Mm. Och liksom hur snabbt vi kan ta fram vacciner. Ja, precis. Men Om man går tillbaka till eh, egentligen då parallellen med att starta i finansbranschen 89 ja, ja. Men det som hände runt sekelskiftet det var att vi kunde... Vi identifierade alla, geno, eller alla gener i en människa, alltså det mänskliga genomet. Och det hände runt sekelskiftet. Och då, då var det många som sa att nu kommer vi kunna lösa alla sjukdomars gåta. Ja. Eh, och sen så insåg man att man behöver kunna använda informationen. Man måste kunna förstå bättre hur den ska användas. Det här med alla våra gener, vårt DNA, vår, vårt RNA alltså som är kopplat till hela den här transkriptionen. Hur, hur proteinerna bildas i kroppen. Mm. Och Egentligen kan man säga att det som nu kommer ut, både i termer av mRNA-vaccin eller andra eh, fantastiska innovationer. Det kommer tack vare de upptäckterna man gjorde för 20 år sedan. Och, och Det har hänt väldigt mycket i bolagen under den här tiden. Men det har tagit så pass lång tid. Det har det. det, har det. Eh, och det är ju så att biologi är ju eh, komplicerat. Det är svårt att veta eh, innan man testar i människa. Eh, och man ska liksom få en... Eh, vad ska jag säga? Man ska, man ska få allting att spela i takt vad det gäller eh, hur man utvecklar te teknologin, och hur, hur det kommer in i kroppen och ja. var det har effekt. och så där. Det. Mm. Ja. Det, Man får vara tålmodig. Men sen innovation när det väl sker, så kan det ske ganska exponentiellt. Och Det är väl det som är lite lockelsen med den här typen av investeringar. Alltså, yes. och det här kanske vi kommer in lite på. Ekosystemet. Man, man, man har ju liksom jättar som är ganska så här kassaflödespositiva. Typiska läkemedelsbolag tjänar ganska mycket pengar, stabilt över tid. Också ganska stabilt nu i, i sämre konjunkturstider. Och Sen finns det hela det här liksom bubblande av nya innovativa bolag där nere mm. som kanske eh, går i konkurs, det inte blir som man tänker sig, eller så kan det bli ganska så kraftig uppsida. Det, det här är min bild av det. Men stämmer den liksom i verkligheten? Det är väldigt bra beskrivet. Ja. Jag skulle säga så här... att Du har ett ekosystem där biotechbranschen... Det är som en inkubator för de stora läkemedelsbolagen. egentligen. Alltså, stora läkemedelsbolagen har egen utveckling också men det räcker inte till för att hålla deras försäljningstillväxt uppe. För som du vet När patenten löper ut på läkemedel, ja, men då måste de ersättas med nya. Eh, och, och då eh, är det ofta så att man gör en, en, ett förvärv eller att man gör ett avtal med ett biotechbolag. Eh, och Sen kan man säga så här, biotechbolag de, de kanske går i, i konkurs. Jag tror att det är så här att, eh, det är viktigt att förstå att man ska inte investera för tidigt i biotechbolagen mm. i, i alla fall inte som privatperson. då. Mm. Man ska se att det finns en signal hos patienter att det fungerar. det vi kallar Proof-of-concept eller fas 2. Så jobbar vi i alla fall. Ja. Självklart så är det så att det är intressant för riskkapitalbolag, alltså venture capitalbolag och liknande, att investera i tidigare faser och vara med och bygga bolagen. Men när vi eh, tar in bolagen i fonden, då vill vi helst se signaler på att det fungerar i, i patienter. Och då På så vis så, så får man en högre sannolikhet att det träffar rätt. Kanske en del av resan har ju då varit om det liksom bubblar inför, men man minimerar nersidan. Eller ja, och det är fortfarande ner. en fantastisk resa. Alltså, ja. När bolagen kommer med bra eh, resultat, och har du kraftiga uppsidor. Eh, ja. så, vi hade ett bolag nu inom en speciell ny typ att behandla cancer med, kroppens egna eh, immunförsvar. Och De kom med data och de gick upp även i den här dåliga marknaden. Jag tror att det var 100 på dagen. Så, att, så, så det går att få fantastisk hävstång på de investeringarna även om man då väntar till det som heter fas 2. Just det Och det där kanske vi ska reda ut också. Men jag tänker först, att äh, sätta en, en label på saker det är, det är inte alltid det optimalt. Men... I det här läget, vad life science är, vad biotech, vad medtech... Finns det någon enkel förklaring på liksom hur man ska kategorisera den här typen av bolag? Life science, är det liksom den breda kategorifollan för, för det mesta? inom det här? Eller? Mm, life science ja. betyder ju läran om liv. Just det. Och då brukar man, eh, Egentligen finns det ju life science som inte är medicinsk utveckling. Det kan ju vara inom inom växtlighet på sitt sätt, green life science. på det ja, sättet. Det. Eh, så, men life science det används kanske lite slarvigt som, som att det är eh, läkemedelsutveckling. Men, eh, men som sagt det finns inom andra om områden också. Sen kan man dela upp det i... Det är också ett vanligt ord att säga eh, healthcare eller hälsovård. Det. Och det kan också bli lite förvirrande. Men he healthcare kan ses som ett brett begrepp för det som både är läkemedel, bioteknik men även medicinsk teknik, till exempel. Ja. Och i, i, Du kan också i vissa fall inkludera hela sjukvårdsförsäkringssystem. Ja. Och bara vanliga vårdbolag. Ja, vårdbolag. det kan vara Healthcare. Ja. Det vi fokuserar på det är det som egentligen är... Jag brukar kalla det biofarma. Det är liksom det som rör utveckling av läkemedel från forskningsstadiet och så hela vägen fram till att man når patienten. Ja. Och det fokuserar vi på för att vi har ett team som är speciellt duktiga på det. Just det. Sen kan det vara superintressant att investera i andra delsektorer typ medicinsk teknik eller liknande. Och Absolut. Men, men vårt fokus är, är då bioteknik och läkemedel. Det som ah, okay. får fram nya läkemedel. Ja. Och nu, nu vet jag Du är med och förvaltar två fonder. Så en som är en Life science, är, är den, den lite bredare, lite större. Och sen biotech, är de lite mindre bolagen. Mm, så här är det, att När vi startade life science -fonden, ja. Arctic Aurora Life Science, då tänkte vi så här... Vi ska ge våra investerare möjligheten att ha exponering mot just den här stora innovationen vi såg i biotechsektorn, att det kommer så mycket nytt. Mm. Och sen har du efterfrågan är så stor, för att i och med att vi faktiskt har en åldrande befolkning Vi har en befolkning som får sjukdomar av livsstilsproblem... Eh, liksom. Så Vi ville, vi ville liksom koppla ihop den här stora, breda efterfrågan på läkemedel och sen också vara exponerad mot innovationen i biotech. Men då sa vi så här. det här ska vara en balanserad portfölj, så vi ska ha biotech som är, eh, Potentialen är väldigt hög, mm. men den är mer volatil. Men sen ska den balanseras av stora eh, kassaflödespositiva läkemedelsbolag. och Då får du liksom en fond som har den här exponeringen, som är balanserad och som du kan ha över tid. Ja. Eh, och då hade vi det. Eh, och, och Det är ju jättebra, som i, i dagens läge. Då är ju de stora läkemedelsbolagen väldigt attraktiva i en fond. såklart och Det gynnar ju oss. Men sen hade vi... Eh, många, många av våra investerare i stora fonder sa så här... Varför startar ni inte en fond så man får ren exponering mot den här fantastiska innovationen? sådana som inte vill ha eh, stora läkemedelsföretagen och Vi hade varit duktiga också på att pricka utköpskandidater, så vi hade haft väldigt mycket och Det ger ju väldigt bra premier. Så då så sa vi så här, men då startar vi en, en renodlad biotech -fond. Ja. Eh, och Den investerar i alltifrån eh, ganska tidig biotech och fram till stora eh, biotechbolag som är kassaflödespositiva. Så att den är inte heller... en det är ingen så att säga, fond med bara tidiga binära bolag, utan den är också balanserad. Just det. Och, och nu, nu har ju ni då ert mandat. Det, det är biotech och, och lite så här, större läkemedelsbolag, Pharma och så vidare. Men om man jämför biotech mot medtech, vad, vad är den stora skillnaden? Liksom, kan man separera de två? Ja, det kan man. Um... Är det mer utrustning, medicinsk utrustning som är medtech? Ja, just det. Medtech... Men vi, vi, ibland har vi investerat i sånt som... för Vi kan göra det om vi ser nåt väldigt innovativt som också liksom har ett, en terapeutisk innebörd, till exempel hjärtklaffar eller någonting som liksom ingår i behandlingen av en sjukdom. kan man säga. Då. Just det. Men jag skulle säga så här... Eh, medicinsk teknik har en mycket kort utvecklingstid, för att det kräver inte alla de här långa kliniska studierna Du får en annan godkännande process på marknaden. Ja. Däremot så är du mer kanske utsatt för konkurrens. eller, eller liksom Den kommersiella eh, delen av det är, är, har, är liksom en helt annan eh, ska jag säga, spelplan. I biotech är det så att om man kommer fram med data från sina kliniska studier, det vill säga när man prövar ett läkemedel på människa. Om det då är bättre än existerande terapi då kan du med ganska stor sannolikhet räkna med att det blir en succé. Så att, men, men sen krävs det såklart att det blir godkänt, det får rätt pris på marknaden. Men, men det finns ju den här parametern i att om du förlänger livet på en cancerpatient då ska det ut till patienter. Så Det som är det svåra i biotech är att förstå vilka är det som har de bästa molekylerna. Ja. För kan man, kan man selektera dem, då har vi i alla fall lite högre sannolikhet att få kommersiell succé. Ja, okay. Just det. Så, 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 så är det är en längre löptid ja. men det finns en väldigt tydlig väg fram om du lyckas pricka rätt aktier. Ja men och Det gör man ju inte alltid. Eh, och då är ju, gissar Jag liksom, gissar att lösningen en bred portfölj. Exakt. Eh, så Då vet ni att några kommer bli ganska dåliga, en del kanske mediokra och sen någon, några fantastiska som väger upp det. Jätteså är Det det, det, är som en, det är som en vc investering Eller det, det är lite som vc firmorna tänker, men att ni är bara i ett senare stadie där det finns ännu en högre sannolikhet för att liksom, träffsäkerhet, träffsäkerheten är lite bättre. Mm. Ja. Så är det. Ja. Men eh, det de hållit så lite... Läkemedel, de, alla de här fasdelarna. Mm. Kan vi, finns det något enkelt sätt att liksom förklara fas 1, fas 2, liksom godkännande? Vad är det ni, vilka är de stegen och vad innefattar de? Okej, okay. ja, Det finns ett jätteenkelt sätt. Eh, först så har du ju såklart labb. Sen ja. har du djurstudier. Labb är egentligen bara nu, nu att liksom. men Då gör du kanske provrör och ja. såna här. Du odlar. och Ja, du är i labb. Mm. Typiskt som man kan föreställa sig. Liksom. Ja. Sen när man ser att man tror att man har hittat någonting, så då testar man ju på möss mm. och så vidare, och så kanske någon annan, något annat djur, som man kallar djurmodell. Då. Allt det där är preklinik. klinik så när, när du sen går in i klinik, precis som ordet säger, då går du in i människa. Mm. Och Innan du gör det, och också även innan du testar på djur så är det jättemycket etiska eh, regler du måste ha koll på och en massa så kallade practices du ska följa. Så det är en otroligt reglerad bransch. Mm. Ibland får vi det, den frågan från hållbarhetsanalytiker. Liksom, fråga frågar liksom, hur, hur, hur kan ni ha eh, djurförsök och så vidare. Men, men det här är en väldigt reglerad bransch, och etiskt också. hur man nu ska... Eh, genomföra det här. Ja. Men i alla fall... det var en parentes, men När vi går in i människa då finns det tre faser. Fas ett testar man att det inte är giftigt. Att du inte skadar patienten kraftigt, att det är liksom, inte är toxiskt. Och då brukar det vara ett fåtal patienter. typiskt Unga medicinstuderande män. och Du gör ofta så att du testar en person i taget. och så Ser du att han är säker, då kanske du går upp dosen lite. Grann, ja. och sådär. Ett fåtal patienter testar eh, biverkningar. Så Positiva fas 1-resultat betyder egentligen att läkemedlet inte är farligt. Ja. Det betyder inte att patienterna blir hjälpta av det. Nej, sen, när man går in i fas 2, då tar man en liten grupp patienter och så testar. Man och man vet inte vilken dos man ska gå på, kanske, så då testar man kanske lite olika doser. Och ofta delar man upp det i fas 2a och sen fas 2b. Eh, eh, och sen, om du då kommer fram till att med en dos som inte är för mycket biverkningar men ändå att du ser att den här patienterna blir statistiskt sett hjälpta ja. då får du positiva fas 2-data. Och sen så ska du gå in i fas 3. Och fas 3 är att du ska bevisa att det här fungerar i en större population. Mm. Det vill säga, att om du går från kanske... Jag vet inte. 25 patienter i fas 2, så kanske du ska upp till ja, flera hundra. Eh, det finns eh, ännu större studier, tusen, tusentals patienter. Ja. Och Då vet du från skolans statistik att då kan man säga med statistisk säkerhet, med sånt här p-value att man har verkligen lyckats att eh, se effekt. Och, och Då lämnar man in allting i registreringsmyndighetens eh, mynd ansökningsprocess. Just det. Och då får man ett sånt här FDA-approval? Ja, yeah. eller ett EMA från Europa. Eller ett EMA från Europa. Men, men det mesta av den här utvecklingen test sker det i USA. Är det liksom majoriteten eller är det ungefär 50-50? Vad, vad kan man säga, liksom, Var är marknaden? Den stora marknaden är i USA, ja. eh, helt klart dominerat av Boston och Kalifornien, men själva testerna görs ju ofta på olika eh, geografiska platser för att du ska fånga upp olika raser. helt enkelt. Ja, ja. Eh, så att, och Det är viktigt. Om man ska ha ett läkemedel godkänt i USA, till exempel då vill de helst att man ska ha haft en av de här studierna gjorda i USA eh, för att kunna fånga in eventuella liksom, skillnader hos Ja, Den ja, ja. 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 Och till exempel också om du har färgade. så är Det kan det också vara sånt att det måste, det måste finnas med en diversity i testningen. Ja, just det. Men efter fas 3, om man får det, FDA eller ESMA approval, vad händer då? Är det, har man ett färdigt läkemedel som man nu kan börja kommersialisera? Ja. Sen och, är det ju ofta så att du ska ha i Europa till exempel så ska du förhandla priset. Ja. Eh, i... I USA gör man inte det på samma sätt, riktigt, utan då sätter man ett pris. Just det. Eh, och varför är det så? Men det ja. som är viktigt är också att du får ett, ett, eh, ett, vad ska jag säga, ett godkännande, att läkemedlet blir eh, täckt av sjukvårdsförsäkringarna. Ah, okay. Precis. Det kallas ju för reimbursement, alltså att eh, det blir subventionerat av läkemedelsförsäkringen. Ja, och det gillar man ju som företag- för då vet man att det finns den efterfrågan. Och... Ja, och annars blir det nästan för dyrt. Eller, det beror ju ja, betalningsvilja. Men. Ja. men det här med prisskillnaden då. I USA där kan du sätta ditt pris i princip- och i Europa får man förhandla det. Det låter ju som att för bolagen- så är det mer attraktivt som i USA. Det är ja, högre lönsamhet. Det är högre lönsamhet i den ja. marknaden. Men det finns en stor population i Europa givetvis. Så att man Absolut. Ju... Ja. Plus att du har också så i USA- att du har ett mellanled- som eh, tar en ganska stor eh, kickback, men som också... Eh, jag ska säga? ...förhandlar ner priserna lite granna gentemot läkemedelsbolagen i USA. Då. Så att lönsamheten är på pappret väsentligt mycket högre i USA än i Europa men nettpriserna är inte alltid det. Ja ah, okay. Vem är det man förhandlar med? Sig, eller vad? Ja, men det som är... Alltså deras, det heter ju Pharma, PBM, alltså Managed Care hela den här sjukvårdförsäkringsorganisationerna. Oh. Eh, där, där är det liksom en... En mellanhand som gör att nettot till läkemedelsbolagen blir inte samma sak som står på bruttopriserna. Ah, okay. Och det är just för att motarbeta att det blir sådana här enorma liksom, vinster? i sig, eller? Nej, det Nej. är det inte utan det är mer att de är också affärsdrivande organisationer ja. men de hjälper till med distribution av läkemedel. Ah, okay. Okay, okay. Och, och i Europa finns det inte den... Inte på samma sätt. Nej. Och, men, och Hur skiljer sig Europa då mellan olika länder? Alltså får det ett Esma-approval i alla EU-länder är det ett godkännande att faktiskt börja sälja. Det här. det Du kan ha ett, ett, ett land i Europa som är så att säga, ledande eh, i den här registreringsprocessen. Ja. Men sen ska varje land ändå... Liksom, eh... ...ta beslut om det är okej. Okay eller inte. det. Ni letar efter de här bolagen i fas 2 som har bevisat någonting. ibland kanske fas 3. Men det är ju en sak. Alltså Att vara en läkare en liksom i laboratoriet, ta fram och testa... Sen när man har fått det där godkänt, efter med, då börjar ju en helt annan process. Nu ska du börja sälja. Mm. Där måste ju bolagen egentligen ömsa skinn. Helt och hållet. Mm. Klart de måste ha kvar sina eh, ingenjörer och liksom doktorer för att fortsätta utveckla. Men där någonstans börjar en process av att rekrytera försäljningspersonal försäljningskanaler- kan det ibland ta stopp där, på grund av att man inte har kapacitet att sälja det? Ja, Du pekar på en jätteviktig sak som framförallt tycker jag rör eh, mindre bolag när de ska eh, ut på marknaden och de inte är erfarna. Eh, det är ju, om man ser på företagsledningarna så är det ju egentligen en annan kompetens som krävs när du går från att ta fram ett läkemedel till att sälja ett läkemedel. Ja. Och där gäller det ju många gånger när vi, när vi följer ganska tidiga bolag och framförallt har det varit mycket eh, diskussioner om det här i Norden att vi behöver komplettera våra, eh, våra företagsledningar med att eh, eh, liksom få in den här kommersiella kompetensen från, också från, eh, ja, från USA framför allt, då, men även i Europa. Mm. Det som krävs är ju flera saker. Dels så är det så att... Eh, idag så kan du du måste vara väldigt eh, mån om att ha goda relationer med patientorganisationer. Ja. Du måste veta vilka som är så kallade key opinion leaders vilka, som, vilka professorer som är de styrande inom det här specifika sjukdomsområdet. Ja, det. Eh, och, eh, det, är egentligen, det är egentligen den biten som är, som är liksom viktig. Det går inte att bara sälja ett eh, läkemedel out of the blue. utan du måste ha du måste ha jobbat och, och få det att landa på rätt sätt. så att säga. Ja. Ja, för jag, jag gissar... Nu, nu blir det jämförelse här, Men om man tänker liksom klädesbolag eller något annat produktbolag och så tar man fram någonting, ska man sälja det. kan man göra lite -annonser och försöka hitta vart folk är som vill köpa det. Så funkar inte läkemedel. utan Du måste hitta den här liksom key stakeholder huvudläkaren i sjukhusen som börjar rekommendera sina doktorer att använda de här läkemedlen. Typ liksom, lista ut den där... Ja, fast, fast det, som, det som är det goda med ja. eh, läkemedelsbranschen det är ju att... Precis som jag var inne på, ta cancer som exempel. Om du får ett läkemedel ja. som gör att du lever längre då har du ju en lista som alla doktorer använder. Alltså, ja. eh, och, och där är Det så, det här är standard of care. Och I cancer kanske du pratar om first line, second line, third line. till exempel. Då är det ju så att Kommer man in, så får man standard of care first line. Då får alla en eh, typ av läkemedel. Ja, fungerar inte det läkemedlet, eh, eller om det till exempel är så att det fungerar ett tag men att du sen slutar att svara, på det, då kan du gå in på second line och, sen, och Då får du det som ligger där och väntar. Och ofta Lite starkare, lite, lite starkare, äh, lite modernare. Ja. kanske. Ja. Och Sen kan du gå in på... på och funkar inte det heller, eller att du har levt då i 6 sju år men sen börjar det liksom bli jobbigt igen, då kan du få third line. Eh, så att, så att det, är goda, och det är det som är så fantastiskt med att investera i den här branschen. Att att du vet att, att Kommer du in och är bäst i, i att behandla patienten, Om du verkligen har effekt. Ja. då finns du på de här liksom rekommenderade listorna, och då har du en marknadsposition. Ja. Eh, och Det har du egentligen oavsett vad du har för key opinion-leaders eller vad du har för vad eh, patientorganisationer. För att Om det är så pass tydligt, så, så säljer det beroende på sin, sin data. Och Det är precis ja. det vi, vi letar efter. det hela ja, tiden. Ja, ja. Så länge den är den effektivaste medicinen, så kommer den att sälja mest. Ja, men, så gör men, man men om vi nu har ett standardläkemedel som är... Eh, ja, men som är billigt, som har gått av patent, som inte kostar någonting Då kanske du prövar det på alla, och så kanske vissa blir hjälpta av det. och Då sparar staten pengar, eh, men vissa blir inte hjälpta. Ja, men då går man på nästa. Okay. och Det är inom alla sjukdomar. Ta till exempel eh, typ 2-diabetes. Eh, alltså det, den, den diabetes som man äter sig till. Liksom. Ja. Då kan det vara så att du först får det som heter Metformin, Det är en, en liten tablett eh, funkar bra eh, och, och kostar ingenting, eh, men eh, den har inte så stark effekt. Nej, men då går man vidare på nästa, och nästa. Och Sen kommer du in på de moderna läkemedlen och till slut kanske du kommer in på insulin. Så att du har en, en behandlingskaskad, eh, kan ah, man säga. Okay. Men den, det första läkemedlet, som du sa, där, då, för diabetes, hur länge har det funnits i marknaden? Och jättelänge. Ja. Decennier. Mm. Och, och, och det har inte dykt upp något nytt läkemedel som kan konkurrera ut i liksom både så här, hur effektivt det är till lågt pris? Eller hur kan det, jo, alltså, då då kan det ju bli så att... Eh, det har ju kommit då såna här eh, ja, som GLP-1 kallar vi det. Då, men Det är en, en, speciell, en, en speciell behandling inom diabetes typ 2-diabetes. Eh, och den är ju effektiv och den är, är, är numera ganska etablerad. Men ändå så, så är väl den vanliga... Eh, första, liksom, det första man sätts på är ändå de här liksom, lite enklare pillerna för att se hur kroppen svarar på det. Och sen, Utifrån hur, hur besvärligt man har det, så går man vidare. Ja. Men det låter ju som det Läkemedelsbolaget som tog fram det och som nu då och säljer det där. det har varit en fantastisk kassako. Det har det varit, men ja. nu är det generiskt och då är inte det, nu har, inte, det så, nu har det liksom inte så högt pris. längre. Ah, just det. För Om det är ett piller ja. och det går av patent då kan du räkna med att priserna går ner 80–90 ja. ja. till nästan ingenting. Och det är därför det är så otroligt viktigt för de stora läkemedelsbolagen att hela tiden se till att fida in nya produkter just det. från biotech. Hur länge håller ett patent? ungefär? Vad kan man få för? Det håller ungefär 20 år från att du ansöker om det. Ja. Och sen kan du få förlängning eh, på, beroende på vad du gör. Alltså förlängd marknadsexklusivitet. Ah, okay. och, och när, när börjar de här om patent? Är det Efter fas 3, när man har fått FDA-approval? Då patenterar Man eller gör man det innan för Man innan? patenterar under resans gång. Ja, bara för att vara säker på att om vi får det godkänt, då vet vi att det är vi som äger det här i yes. 20 år. Då, kanske. Och Jag gissar att det som händer då... Om man nu får det FDA eller e-approval... Du har ditt patent, du vet att det här är ganska effektivt. Då kommer Astra, Pfizer, Johnson Johnson att vilja köpa upp dig. Ja, om de tycker att ditt projekt är spännande. Ja. ja, Beroende på vilken profil du har och de har. och Och så vidare. Och det är ju det som är ekosystemet. som du nämnde. Ja. Ekosystemet är precis sånt. Kan man på något sätt som investerare ana vad är det är för liksom, premier de betalar för det här? För du... du... Om du har ett patent i 20 år, det är inte en garanti att du får en marknadsdominans och får sälja liksom hur mycket som helst. i 20 år. Det kan ju dyka upp någonting nytt efter 12 år. som är ännu mer effektivt. Alltså. Mm. Men, men jag gissar då att vi säger att Astra eller Pfizer eller någonting, de sitter ju och någonting, ju kalkylerar på men vad skulle vi kunna få för kassaflöde på det här under mm. 10–20 15, 20 år. Mm. Vad brukar det bli ungefär för premie de lägger på ett sånt som har precis fått fda approval och har sitt patent? Ja, det är lite... Um... Kan, finns det något sånt generiskt? Ja, det varierar ju. Vi har haft ja. 16 stycken takeouts under de här sex åren. Så Det är ju, eh, det är ju ganska många. Ja. Och De varierar ju. Jag tror att den, den högsta budpremien vi hade var 162 Det var i början, 2016. Men i augusti 2021 eh, hade vi en, tror jag, på 108 eh, Och sen... Nu faktiskt så har vi haft ett, ett utköp på ett bolag som heter Biohaven. Och där hade vi jag tror 79 eller liknande. från. Men sen kan det vara så att de här buden, det börjar snackas om dem. Även om de inte läcker, så kanske det är på något sätt så, ja. så börjar aktierna gå. Och I vissa fall, så blir det kanske om du jämför med handeln före close, så kanske det är 20–40 då. Men det handlar ju om att de här bolagen ser ju värden som egentligen kanske då finansiella investerare inte riktigt ser. Ja. I morse nu så köpte Glaxo ett vaccinbolag. Ja. kom nu och Det är ganska intressant, det händer så mycket inom vaccin. Vi har ju det här bolaget, Bavarian Nordic, som har ja. eh, det här monkeypox -vaccinet. Det. och de har, ju ja. fått, de har ju fått en ny vår nu. Det har ju gått fantastiskt bra. Sen I början av maj ger de upp eh, ja, jättemycket. Ja. Och, eh, och det hände, och det var ju mycket runt covid. Och nu så, eh, köper då Glaxo ett bolag nu på morgonen eh, för 2,1 miljarder plus Milestones. Det, det är också ett Bostonbolag, by the way. Ah, okay. eh, så eh, vad jag skulle säga med det var ju att... Eh, jag tror att industribolagen, eller de stora läkemedelsbolagen, ser ju världen i förhållande till sin marknadsorganisation, i förhållande till sina övriga produktportföljer. Det finns också det strategiska eh, liksom argumentet att vi vill äga en sån, eh, så ingen annan tar dem. Ja. Eh, det finns det också, det har vi sett när det har kommit, när det har kommit eh, en viss typ av projekt inom till exempel immunonkologi, cancer, ja. eller inom något annat område. så så blir det så här att då, då vill alla helt plötsligt äga den typen av, av eh, liksom teknologi. För man ser att det här är någonting som är på gång. Ah, okay. Och då får man också den effekten. Alltså det du hinner lite på, nu än en gång blottar jag min Men säg ett novo Nordisk som är ledande på insulin och liksom diabetes sjukdomar. När det dyker upp nya sådana, då är de gärna snabba på att försöka svälja dem. Kan man säga att det är så? Och har liksom Pfizer, Johnson Johnson AstraZeneca, har de sin nisch? som de siktar på, eller? Ja, fast just Novo Nordisk... Eh, ja. de, de är inte så stora inom förvärv, men de har gjort en del väldigt spännande. och De har eh, väldigt spännande samarbetsavtal också. Eh, så att De har gjort en del, eh, men de är också väldigt eh, måna om sin egen utveckling. Eh, och de är, som du säger, ganska fokuserade. Eh, men eh, Pfizer... Det som är med Pfizer nu, det är att de har ju fått så otroligt mycket reveny av sitt eh, covid-vaccin som de hade tillsammans eller har tillsammans med Biontech. Så De har ju fått en kassa som är extremt stor tack vare all försäljning. av vaccin. Samtidigt som att de behöver komplettera upp sin egen produktportfölj. Så de kan ju, Det är ju ett smörgåsbord för dem att gå och köpa mm. och idag, idag så Det som är i USA nu är att eh, de små de gick fantastiskt bra under eh, slutet av 2020. Det var jättemånga som normalt sett inte investerar i biotech, som såg jag, men nu kommer covidvaccin. Tänk vilken ja. fantastisk eh, sektor att investera i. Och så hade man ett, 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 en stor efterfrågan på de här aktierna under slutet av 20. Men sen, sen i början, precis som med growth-tech-aktier... Eh, sen eh, början av 21 så har den här sektorn gått svagt i USA. Ja. Eh, och idag så är det så att eh, kassan i de stora läkemedelsbolagen om man slår ihop kassorna i de stora läkemedelsbolagen skulle i princip kunna sluka hela small -cap segmentet inom biotech. Så det finns en ja. fantastisk spännande situation. De behöver ha nya produkter. Biotechbolagen är historiskt väldigt lågt värderade. Men det här bolaget som Glaxo köpte i morse var privat. Ja, ah, okej. Okay. Det var inte noterat, nej. Mm. nej. Men, men det, här, det här är ju en intressant aspekt för investerare. För, för det första då, så ska man komma ihåg att det finns ju lite olika typer av människor. Nu generaliserar jag grovt här, men det finns en investerare och sen så finns det liksom en, en, en doktor, en, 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 liksom, en labbpersonlighet. De kan ju ofta vara ganska olika, i sig. Mm. Investerarna ser pengar, de sitter och räknar på hur mycket läkemedel det här ska generera intäkter och så vidare. Medan den som forskar på det här kanske är mer drivet av en passion och en övertygelse om att jag vill hitta något nytt, jag vill förändra, jag vill förbättra, liksom. Jag gissar nu att det är lite halvtråkig stämning hos doktorerna. för att Sektorn, ur ett investeringsperspektiv, har, ju varit, så här, har gått ner. Pengar kanske inte flödar i överflöd. Har det fått en påverkan av innovationsgraden? Och Nu kanske jag också frågar lite av din erfarenhet. Att du har ju sett ett gäng perioder det har varit kraftiga uppgångar och kraftiga nedgångar. Vad händer med liksom innovationsgraden i den typen av miljö vi är nu när det inte slängs lika mycket pengar på dem? Mm, du, ja, exakt. Eh, jag tror att... Om jag får modifiera den här ja. labbpersonen... Ja. Om man nu pratar om det här klustret eller ekosystemet som är egentligen har sina, sitt center runt Boston så finns det en väldig finansiell drivkraft även hos de här grundarna. Eh, de är väldigt De är entreprenörer, men de förstår också att... Kommersialisera. Ja. Det dock, ska jag säga, alltså i, i tidigare skeden, och när man närmar sig liksom akademin och så, då finns det alltid den här äh, lite grann inbyggda diskussionen mellan de som ser mer till vetenskapen än till det kommersiella. Ja. Men om man säger de här biotechbolagen som dock har blivit som har kommit på Nasdaq... Då, ja. eh, då är det så att jag tror att innovationskraften den finns där. Och eh, den är stark, och man har ju forskat, som vi var inne på i början här. Det har varit två decennier av fantastisk eh, vetenskaplig utveckling där man har liksom fått ihop alla de här delarna som jag pratar om. Mm. Men det som jag tror är viktigt att påpeka nu Det är ju att det finns väldigt många bolag eh, i USA och en del av dem eh, kommer säkert behöva finansiera sig. Ja. Och med de här marknaderna som är så är finansieringen såklart mycket svårare än den var tidigare. Ja, och Då tror jag man ska se och tänka att man får se prioriteringar. Det vill säga Om du har en forskningsportfölj på kanske åtta projekt eller tio projekt så kanske du får fokusera på hälften av dem. Mm. Det skulle jag tro vi kan se. Eh, och Sen så tycker jag också, om man ska vara ärlig och säga att vi hade under 2020 en otroligt stark marknad, som man börsnoterade... Och det har vi ju sett också i Sverige, man börsnoterade en väldig massa bolag på slutet liksom, i den starka marknaden. Och det, är inte, det är inte givet att alla de egentligen var mogna för börsen eller att de hade de kvaliteterna, eh, inte heller på Nasdaq. Så att vissa bolag kanske till och med inte ska eh, finnas Aj. kvar, medan andra får prioritera. Men, men och Samtidigt vet vi då att eh, Pfizer, Astra Johnson Johnson de här sitter på stora kassor. De har sina patent som löper ut löpande, och de behöver fylla på. Eh, så att De kommer ju förmodligen att fyndköpa en del här nu då, ja. i och med att det är lite lägre värderingar. Ja. Sen, på tal om värderingar, de här är ju svåra. De börsnoterade biotechbolagen... Jag gissar att det är lite svårare att utvärdera dem på finansiella mått. Liksom ett, alltså, sätta något P tal eller P tal kan kan ofta vara ganska irrelevant, för de är ju ja, eh, i ju I vår biotechfond och även i stora ja. fonden så har vi ju, vi har ju biotechbolag som säljer produkter ja, och som okay. också har vinst. Ja. Och Sen har vi en andel som fortfarande är i pre-revenue-stage. Ja. Så Vi har eh, vi har ju, som jag sa- vi har en väldigt så här, liksom, riskbalanserad eh, portfölj men alla är biotechbolag. Men den delen då som inte har... Eh, vinst. De kan man ju inte räkna P /E tal på, såklart. men då, då räknar vi ju på kassaflöden fram i framtiden. Alltså DCF-modeller. Ja. Och så jobbar man med olika antaganden. Just det. Hur mycket eh. man tror att den här ska komma ut och försälja. Ja, och det är ju det som har skapat man kan säga också som det är för tillväxtaktier, att har du, har du vinsterna långt fram i framtiden och räntorna går upp ja. då, då, då drabbas ju värderingarna på de här bolagen. Just det. Och det är det vi sett i sektorn nu. Ja. Men, men alla de här är ju FDA och sma approval Bolag de som är steget innan, som är i fas 2 och fas 3 de gissar att man utvärderar på sannolikheter. Alltså... Exakt. Du gör, du gör DCF-värderingar, men du kan inte veta 100 och Nej. Därför så gör du sannolikhetsjusterade eh, antaganden. Ja, just det. Ja. Och Då är det också så... Om du tänker, om ett bolag kommer med en pressrelease och säger att ja, nu fick vi positiv data ja då kan ju alla analytiker justera upp sin sannolikhet. Mm. Så Rent matematiskt så blir det ju så att bolaget blir mer värt. Ja, just det. just det. Men, men det är ju bara en justering av analytikern. Ja, ja. Ja, jag fattar. Men, men jag tänker så här, Du har jättemycket erfarenhet, och allt sånt, men jag gissar att ni har något team av eh, liksom professionella människor i branschen, som har liksom, nere på fabriksgolvet, höll jag på att säga. men är i Boston och har lite bättre insikter. och allt sånt, eller? Hur funkar det för er? Alltså för det första så är vi är ett team här i Stockholm. Vi är fyra personer. Den som var med mig och startade, min partner Torbjörn han har ju 30 års erfarenhet av läkemedelsutveckling. Hands -on. Han var forskare och egentligen läkare, från början men har jobbat i läkemedelsindustrin i 25 år, både på biotechbolag och på AstraZeneca och så. Och jobbat hela tiden med läkemedelsutveckling. Så han har ju den erfarenheten. Sen har vi två experter. Daniel är eh, civilingenjör i bioteknik eh, och han har varit med sedan 16. Eh, och Sen har vi en som är master i farmakologi, och han har varit med ett år. Så det är teamet. Och Vi kompletterar varandra eh, fantastiskt eh, i Stockholm med, med det vi kommer in med. så att säga. Och Jag, jag jobbar ju från den finansiella sidan. Då. Ja. Men sen har vi ett, precis som du säger, vi har ett så kallat advisory board. Och när vi startade fonden så valde vi med mening att lägga det, eller fråga eh, fantastiskt kunniga duktiga människor i USA och Kalifornien... Och, nej, Boston och Kalifornien, eh, om de kunde vara vårt advisory board. För vi kände att vi ville, ha, vi ville liksom ha rakt in kontakter i där det liksom sker. Mm. Eh, så det är ju kanske lite udda. Vi skulle ju kunna hitta fantastiska kompetenser i vår närregion ja. Men just för att komplettera oss själva? då? Ja, ja men Det makes sense. Alltså, ha någon on the ground, där, ja. där borta som ser vad som händer i närtid. Mm. Även om informationsspridningen är väldigt väl globalt så är det ändå så här, känna på pulsen, ha nätverket. Liksom. Och Sen är det också det att eh, ibland är det väldigt eh, spännande bolag som till exempel går till börsen. Då, då. Och För att få vara med i deras börs, börsintroduktion ah, så måste du egentligen bli inviterad i de här syndikaten. Ah, just det. Och då har vårt advisory board varit en god eh, vad ska jag säga, stepping stone. Alltså ja, en, vinka in er, eller ge vi, ja, öppna De har dörren. öppnat dörrar eh, till oss. att vara med i, i såna här. Så kallade club deals, heter det. då ja just det mm. ja, men jag, jag fattar, alltså, Så är alla på. Det finns så många aktier eh, mm. och om efterfrågan är högre då blir det mindre tilldelning. ja och Vi sitter borta i Skandinavien. Ja. Om man jämför med alla fantastiska hedgefonder i USA... så det är ju ingen De säger bara who ja. men, men då har vi ändå... Och nu har vi ändå egna relationer med de här de ja, ja. syndikaten. Ja, men jag fattar. Så det är viktigt i många aspekter, både finansiellt men även medicinskt. Att liksom ja. se på plats Eh, otroligt spännande. Är det någonting, liksom avslutningsvis, för lyssnarna vi behöver skicka med? Vi har ju gått igenom Life Science, de olika faserna. Eh, jag, jag gissar så här, för er, det absolut spänn mest spännande bolaget man kan hitta, det är ju när du har fått de här godkännande, de börjar ställa om sin organisation och kanske kan liksom hitta ett sätt att få ut det här i marknaden och själv vrida på den där kassaflöden mm. över en längre tid. inte bli uppköpta. Precis, Såna har vi också. Ja. Ja. Men hur, hur, hur kan man veta det? Kan man liksom se när de har blivit lite för stora för eh, liksom, jättarna att sluka? Eller, eller är det bara att de själva inte vill? Du har starka ägarbaser som gör att de inte kommer, liksom, Pfizer inte kan komma åt aktierna. Ja, båda. Ja. båda dem. Ja. Eh, och att det kan vara också inom olika... Eh, terapiområden eh, som det passar kanske att ha att bygga själv bolag Just det. För det, eh, Men du kan tänka dig vad det inte passar. Det är till exempel Om du har en produkt som är en massmarknadsprodukt som ska ut till allmänläkare... Alltså, jag vet inte, men liksom en, en produkt som ska till en jättestor volymmarknad ja då är det ju ingen mening för det här biotekbolaget att investera i den marknads... Eh, liksom... Föringskanalerna, liksom för då, då finns det storbolag som... Men det är. Däremot, om du ser att det är en begränsat antal patienter, kanske det som som vi kallar, eller som heter rare diseases, sällan-sjukdomar alltså ah, ja. då, då kan du ju nästan ha en direkt dialog med de viktigaste sjukhusen och bygga en liten organisation och eh, få ut produkterna eh, till slutpatienter. Så det är ju de två ytterligheterna. Och sen Däremellan så finns det ju alla, alla... Just det. just det. Precis, de här rare diseases är väl lite guldkornen eh, i marknaden? Det, är, eh, Där det finns liksom en, en på 10 000 som kan eventuellt drabbas av någon åkomma och det är så, få, så är Konkurrensen är ganska begränsad, men betalningsviljan kan vara ganska hög. ja och vet du vad Det är också så här, det är inte alltid att man drabbas av det. Ofta är det att alltså, Om man tänker vad det är i, i, i verkligheten så är det att du får ett barn ja. som har en gendefekt som gör att det kanske dör när det är två år. Och mm. Många såna är... Det är alltså, ja. Den typen av sjukdomar, till exempel. Ja. Eller att du, har, du, saknar ett, ja, du saknar ett enzym, vad som helst. Och, och Då är det ju så att eh, det finns ju såklart en vilja en otroligt stark vilja att rädda de här, ja. även om de är få. Ja. Eh, och Det finns så många olika såna sjukdomar. Ja. Så, eh, så det är ju en... Eh, det är en värde också. Ja. Liksom. Ja, ja, men verkligen, verkligen. Men, men uh, ur ett finansiellt perspektiv, jag förstår att de är liksom, konkurrensen måste vara mindre, för att det finns så många. Såna här rare diseases. Ja, och Det är inte så stor idé för många att forska på dem. Nej, nej. Man äger liksom sitt fält. Kan just man säga. Det, just det. Otroligt spännande. Eh, Ulrika, stort tack för att du kom hit till Sparpodden och ja. äh, berättade mer om hela life science-branschen. Ja, men Tack. Och jag tänkte bara säga det sista här du ja. frågar mig, något jag vill säga. till lyssnarna. Ja. Och nu när det är så här gloomy och, ja. och deprimerat så Mediciner kommer vi alltid behöva. Ja. Eh, så eh, det här, Den här sektorn eh, är, kan man ha exponering till genom tider som dessa. Ja. Det, det kommer behövas både i hög och lågkonjunktur. Ja. Eh, och, och vi lever längre, så vi får mer hälsorelaterade ja. sjukdomar. Och, och Det behövs mediciner för det. Ja, och Det sker jättemycket inom forskningen. Ja. Så spännande. Ja. Otroligt intressant. Äh, än en gång, lycka. stort tack för att du kom hit. Tack. Jättetack för att jag fick komma. Och till er lyssnare, ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Hej på er!